Ja, nu är det ju dan före dan. Och här i Riga så har vi en julgran som ser väldigt vacker ut i, så här på natten. Så jag tänkte jag skulle filma den åter. Det påstås vara världens äldsta. Det påståendet är lite bestritt, men den här julgranen gör anspråk på att vara världens äldsta. Den står på ett torg i Riga som heter Doma Laukums. Fråga mig inte vad det skulle betyda på svenska. I närheten av presidentspalats. Och någon håller tal om någonting. Kanske någonting juligt, jag vet inte. Men med det här så får jag väl definitivt önska alla god jul. Och vi ses väl i mellandagarna någon gång.